Jag fick höra att 9 personer dödats. 9 anonyma personer. Jag tänkte att först när någon får ett namn så blir hon en människa. De dödade blir då inte bara ett antal, en siffra. De blir människor som du och jag. När man ser barn som faktiskt inte kan stå upp och tala för sin sak, så menar jag att det är vår roll och uppgift som barnläkare att peka på att det här är en väldigt utsatt grupp som behöver skydd och stöd ifrån samhället. Our government is ignorant of our own history in the United States. Sabotage. Sabotage. Idag demonstrerar nazister på Göteborgs gator. Och just nu rusar ombord 10-12 svartklädda beväpnade soldater ombord på den amerikanska båten. I would like to mention one person. Desmond Tutu. He's standing behind us.